Parle. T'entends? Instable. Click c'est de start. Yep. On est bien. Lâche-moi ma place, As. Banner pas. Portal n'est rien bra. Son est mad. Snake. Det är en hönsdraget. Death from above. Rally uppe. Försök samlas. Yes, vi ska tillbaka mot så vi startade nu. Tillbaka till gul. Tontad. Här kommer räddningen att komma åt. Här, bra. Jag stundat första minan. Och kan ni sen så dipsa på... Nu är banner uppe. Ni så kan sen dipsa redan. Lås fast dem så mycket ni kan. Dipsa den nu om ni kan. Försör den. Jag bara samlas, samlas, samlas. Var beredd att plocka. Ja, den lever fortfarande. Eller jag menar bossen. Samlas. Vart ska vi nu med? Ater död. Shield wall. Jag har tappat mina stacks nu så du kör på bossen. Yes. Eller så bryter vi oss och tar äden. Eller vill du dra bort den? Ja, absolut. Alltså, jag har inga stacks. Du kör på bossen. Okej. Okay. Så se till att du får stacks från bossen. Sen så när du fått en till kan dra iväg den.
Bossen eller Adden? Jag måste springa med Adden. Du drar iväg Adden. Ja, yes. Pusha boss du, bara boss. Fan, bara boss. You can. Bara boss. Bara boss. Dra CD på landningen, dra CD. Ja! Yes! Fan vad nice! Det är bra gubben. Whoop, whoop, whoop. Guld. Fy fan vad nice! Ja, det var snyggt. Ja men kuk. Ja, ursäkta språket. Helt okej. Okay. Det var en spännande fight, Rex, då var det. Ja. Jag har jobbat typ. Och Jonas.